1, 2, kör! Starten har gått i kvällens tredje lopp. Mot ledning 2 Hot Ride ut från 5 Galicia. Galopp för 3 Smeralda Boko för 4 Larry Boy. Vi får 5 Galicia till ledningen, följs av närmaste 2 Hot Pride som tredjes över 7 Monday Night. Följdes in rygg av 8 Mountain Smoke. Sen följer 9 Sir Dreamcatcher, följdes in rygg av 1 Narayaji. Sen följer längre ner på innerspår 10 Red. Galopp för 11 Odessa Face, men i täten 5 Galicia. Kommer upp till 500 meter så passeras på 18,1. I kön galopperar också 12 Adore Sutola. 1500 meter i mål är för ledande 5 Galicia med 2 Hot Pride i rygg som tredjes på innerspår 7 Mountain, som tredjes på innerspår Monday Night. Vid andra spår följer sen 8 Mountain Smoke, följd i sin rygg av 9 Sir Dreamcatcher. Sen följer 6 Avataria med 1 Narayaji i andra spår länge ner, sen i andra spår 10 Red och klungan avslutas. Sen på innerspår av 3 Esmeralda Boko. Upp mot varvning med ett varv som passeras på 17,3. Nu med 2 Hot Pride i täten. Har övertaget och går ut på slutvarvet här i Lillis Challenge kuskmatch LX3. Med 8 Mountain Smoke snett på utsidan. Sen följer ryck på ledaren då 5 Galicia med 9 Sir Dreamcatcher i andra spår. Invändes som tredjes följer 7 Monday Night. Vi har i andra spår där 1 Narayaji, sen följer 6 Avataria. I andra spår ser vi 10 Red. De är ute nu på den sista bort i långsidan med 2 Hot Pride i täten. Under press av 8 Mountain Smoke. 8 Mountain Smoke pressar, har övertag. Galopperar ledarna 2 Hot Pride. Har vi i klar ledning här med 550 meter till mål. 8 Mountain Smoke. Närmast följd av 9 Sir Dreamcatcher. Vi har fram via spåren 1 Narayaji och 10 Red. Men in i slutsvängen ser vi 8 Mountain Smoke. I 10-15 meters ledning närmast följa 9 Sir Dreamcatcher. Vi har upp som 3DS7 Monday Night. Sen har vi vid spåren 10 Red och 1 Narayaji. Men ur slutsvängen in på upploppet kommer det i klar ledning 8 Mountain Smoke. Långt ner sen till andra hästen 9 Sir Dreamcatcher. Sen har vi längre ut i banan 10 Red. Men mitt upploppet här i 20-30 meters ledning 8 Mountain Smoke. Och in mot mål här i Lillis Kurtzmatch LX3 8 Mountain Smoke, Thomas Dahlborg. Diskvalificerad nummer 2 Hot Pride, Janne Partanen.